IFK! Nu är det Oliver, han är lite full. Vittu han är full. IFK! IFK! Kannatut IFKta! Vittu sun faija kannattaa sitä kun. Älä vitus, IFK on paras! Tässä on vaan naisia, jotka tulee vastaan. Kato tätä mummua tossa noin. IFK! Sun lillaan köösi mäkkää. Jag bryr mig sittan i hur han köder. Okej, här kommer Luke! Och det är till Mac. Ja, inte det alls till McDonalds. Det är till det här, vad fitta heter Apollo. Det måste vara någon bar där då. Titta. Hej, vänster! Höger! Ja, men vittu det är kö. Vi får avvara till Herkus, det är till nästa höger. Jag ska inte slå till Mackin direkt! Mm. Det är lite YouTube imorgon det här. Vad sa du? Det är lite YouTube! Jo! Fan, flytta till Herkulas. Du får inte sitta och sitta i huvudet. Jag får satan med skit om jag blir fast så. Åren 1500 euro böter va? 1800 euro böter. Oj! Borde jag ta risken? Nej! Nej, det är bara, jag är som en homo. Vittu, jag slipper inte.